Allihopa, jag filmar för tusan. Säg hej till YouTube. Okej, och jag är gud ännu en gång. Okej, jag åker ner. Mine. Va? Jag kommer ont i pilen. För du är med på Hunger Games. Dogge. Nej. Dogge. Ja. Kolla på mig. Ja. Se IP det. Vänta, åh gud, mitt spel. Jag har sagt ja! Och jag har sagt ja flera gånger. Jag har bara hört att du sagt det en gång nu. Mitt spel lagar lite. Jag bjuder in Felix. Vem? Okej, inte han. Man. Boink. Är det Felix? Han är ja, bra att han inte var. Korsbollar. Jäklar vad många vi är. Jäklar vad många vi är. Ja, fyra pers. Nej, fyra pers. Nej, då det är ju massa där borta också. Fyra, fem. Jaha. Oh, ja, tack så mycket. Okända främlingar. Hallå, kan ni, ska måste shit, med, ja, Filip! Hallå, måste det vara fullt här? Vad är det? Krista? Ja, nu måste de... Var vi bara 7 av 24? Vad sa du? Eller, kan vi köra en server jag kan som är bra? Jag åker en hungry server. Just det, vi kör på den, Erik. Vilket är det? Säg IP igen. SG eller? Nej, köra? Hallå, ja, säg IP. Okej, jag säger IP, 7 punkt. Vilket var det, 7 punkt, så vad, vilket var det? Men vänta, lyssna bara på mig, 7 punkt, alla skriver det. Ja. 7 punkt SR. Jag vill skriva det. Ja, den har jag. Men, ja, och så sånt där bindestreck. Det är survival games. Men tyst och ger det bara så länge. Och bindestreck, ni vet hur det är, va? Ja. Ja. Och sg.net tror jag. Alltså, men okay. Det finns inga kistor i det vilda, man överlever bara. Ja. Okej, okay, men vi kan ju köra på den bara och se hur det fungerar. Okay. Jag och Doggy är ett lag då. Alla skriver till Kit Archer. Okej, alla skriver till Kit Archer. Hörrni, vad är IPn? Vi har redan sagt den. 7.sr. Vänta. Men då har du joinat. Ja, jag har joinat, men vi är ett lag då, eller? Ja, men var är du någonstans? Jag vet inte, jag klättrar upp för en steg. Ja, bra, gör det. Men då vänta där du är, okej? Okay? Ja, jag, vänta, jag måste klättra upp för alla stegar. Det är så jäkla... Ah! Jag är uppe på toppen. Ja, och sen... Hörrni, alla skriver snittet ärlig och sen är alla våra namn. Okej. Okay. Ni kan bara göra en i taget. Okej, okay, då, vänta, vad heter du nu igen, Dogge? Pylan. P-I-L-A-N-D. Ja, så. Och nu står det, that player don't exist. Ja, men Pylan. Ja, Pylan. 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 Inte det. Vart är ni? Ja, Pylan. Ja, nu funkar det. Nu har jag gjort dig som... Nu får du väl mig också. Okay. Malo, alltså alla vi teamar. Ola, är du inne? Ja, det är jag. Fast mitt spel lagar som fan. Okej. Okay. Hörrni, alla är ärliga i våra namn. Vad heter. Och sen, nu måste jag göra så mycket. Vad var det? Det var... Snedstek Ali 2L. Ja, jag vet. Ola. Nej, det är ditt namn du skriver. Vad heter du, Ola Bola? Eller vad fan? Ola Bola. Heter Ola Bola 300. Mm. Okej, nu har jag skrivit. Hallå, nu har jag skrivit dig, Dogge. Jag har också skrivit Erik och Sofie. Filip, vem mer? Ola Bola 300. Vad ska jag? Ola. Men Filip, det behövs inte. 300. Jo, men man måste göra, annars kommer ni gilla så fiender för oss. Okej, okay, så nu har jag skrivit ärlig alla, men det går inte. Men det, vad menar du? Det går inte att skriva allihopa, det går bara att skriva en. Ja, det är det jag ska göra.
Alltså jag skriver den här doggen, så jag är med doggen nu. Alla vi teamar, men först går vi åt olika håll, sen möts vi någonstans. Men vi kan mötas vid spanien. Ja, vi möts vid kisterna, och så alla först. Men det är inga kistor längre. Är det inga kistor längre? Det ligger massor med grejer på marken. Ja, men kan ni lyssna på mig en gång? Alla började. Alla sluta nu, alltså vi måste dogga, vad är du? Vi måste springa någonstans. Jag står och hoppar. Hörrni, alla lyssna. Oj, jag ser dig! Ser du mig? Ja, där borta. Det där, 3, 2, 1, kör! Kör! Ja, pickaxe! Hej då allihopa, alla följer mig. Men, vad är du? Jag är här bakom dig, jag jagar då. Jag ser det!